från ledningen. Det var Jörgen Hult från Hästveda. Hela gänget är väl samlat med där borta i den här honomskurvan. Nu är saltkurvan här fortfarande här. Precis Hacke Hell, Pontus Bettmejvin från Skillingaryd. Och tredje där har vi 433, Harry Leine från Kulle. Sen har vi en gammal målmoped på fjärde platsen, 439. Och på 15 och 438. Det är fortfarande i ledningen Jörgen Hult, Hästveda. Mayving, ja, jagar precis där bakom. Och så har du Leine, det är stenhållet där, stenmedan. Och den här uppgången, andra varv. Man täpper till där, före Mayving som är precis bakom sina. Och sen får den ledningen, Jörgen Hult. Pontus Mayving, Harry Leine, stenhållet. Och så Leine attackerar på Mayving, och så bandar. Siffran på stycken, Harry Leine. Hulsen håller på i ledningen. Ja, attack där utifrån Harry Leine. Och där kommer en lucka. Och nu åker Ole i Leine. Han har insidan. Och öppnar upp. Där kommer Mayving där bakom. Och det är stenhållet där Mayving. Och Mayving kommer på tredje upp i ledningen. Pontus Mayving. Mm. Vi ska pajka ljudet på här, de här förarna. Pontus Mayving i ledningen. Och han andra platsen. Han får ner till tredje. Och Jörgen Hult. Fyra mål, då får vi in 438, Dennis Eriksson Fala.